Men god dag och hej på dig och hjärtligt välkommen till kursen Spelutveckling i 3D-miljö eller som vi populärt brukar kalla den, SUV100. Jag tänkte prata lite grann om hur kursen kommer att funka och hur den är uppbyggd och så vidare och vi kan väl börja med att berätta att jag som pratar med dig just nu heter Christian och tillsammans med min kära vän och kollega Leo Lagerwall så kommer vi att göra det bästa vi kan för att ge dig ett så stort utbyte som möjligt av den här kursen. Jag kommer att ta hand om de, de flesta Unity grejerna i kursen och Leo som har haft. Leo kommer speciellt att ha hand om 3D bitarna i kursen så när det är 3D modeller och animering av 3D modeller så är det framförallt Leo som kan det där. Eh, när det har specifika frågor och så vidare i kursen så 3D-frågor, då tar vi gärna Leo till hjälp och är det Unity-frågor så är det gärna mig ni vänder er till. Det kommer nog klarna lite grann allt eftersom kursen fortlöper tror jag. Så, <hör> vad är då målet och syftet med den här kursen? Tanken är att ni i den här kursen ska lära er hur man gör för att göra spel i 3D och i 2D. Det finns hela utbildningar där man kan lära sig naturligtvis hur man gör spel, men det här får vi se som en introduktionskurs till ganska många olika områden och förstå helt enkelt det mångfacetterade i att göra spel. Det finns många, många, många saker som utgör om ett spel är ett så kallat bra spel eller inte. För att ett spel ska bli bra så är det massvis med saker som har tweakats till perfektion och det är det som gör spelet helt enkelt till ett bra spel. Det finns massvis med olika synsätt att se på om ett spel är bra eller dåligt och jag hoppas att det kommer att väckas lite grann i den här kursen. Så vad är det då kursen kommer att handla om? Jag saxar från kursplanen och där står att läsa att kursen handlar om 3D-grafik och den handlar om grundläggande framtagning av spel i 3D och den handlar om grundläggande kollisionshantering. Vän av ordning kanske undrar vad då kollisionshantering? Låt oss ta ett litet exempel. Du spelar ett spel och du kommer fram till en stängd dörr. När du kommer nära den där dörren så öppnas dörren. Det här görs genom att det har skett en kollision. Du som spelare har kolliderat med objektet dörren. Dörren i sig har antagligen en box runt sig som berättar att det här är området som aktiverar dörren och när du som spelare kolliderar med boxen som har med aktiveringen av dörren att göra då sker en kollision däremellan. Om du spelar ett skjutarspel exempelvis och du skjuter en kula och kulan träffar en motståndare då sker en kollision mellan motståndaren och kulan och då får vi se vad som ska hända helt enkelt så det är kollisionshantering. Kursen i sig kommer att vara uppbyggd i e fyra stycken delar. När ni börjar kursen så är den första delen av kursen upplåst. Den första delen i kursen innehåller lite Föreläsningsfilmer exempelvis så kommer den att innehålla en guidad tur till Unity och hur man skapar ett enkelt spel i Unity. Den här delen av kursen innehåller också en inlämningsuppgift. Vi börjar mjukt i kursen. Det som jag gör under den delen som har med Skapa ett enkelt spel att göra. Det är precis det spelet som du gör och lämnar in och det kallar vi för inlämningsuppgift 1. Så du tittar på föreläsningarna i modulen, hänger med och gärna gör ungefär det jag gör, testar och laborerar lite själv. Och sen så löser du uppgiften och lämnar in den uppgiften. Så snabbt du har lämnat in den så kommer vi att rätta uppgifterna. Och när uppgiften är godkänd så kommer vi att sätta en liten bock att du är godkänd på uppgiften. Och då kommer del 2 i kursen att öppnas upp för dig. Då får du tillträde till del 2 i kursen. Den andra delen i kursen handlar om 3D grafik och det är Maya som vi använder som 3D grafikprogram Den innehåller massvis med föreläsningsfilmer och en avslutande inlämningsuppgift Du gör inlämningsuppgiften och när den är godkänd så öppnas, hör och häpna, tredje delen i kursen upp Tredje delen i kursen handlar om att göra 2D-spel i Unity. Så i del nummer tre så är det fokus på 2D-spel. Vi kommer att lära oss lite grann vad det är som skiljer 2D och 3D-spel emellan och vi kollar igenom de filmerna och gör uppgiften som hör till del tre i kursen och lämnar in den. När den då är godkänd är det någon som vågar gissa på vad som händer då? Jajamensan, helt rätt. Del 4 i kursen öppnas. Del 4, då är det fokus på 3D igen och eh, vi kommer att titta på hur vi gör för att skapa scenen. Hur gör vi för att till exempel måla tränger och göra gräs, göra, göra världar helt enkelt. Vi kommer att titta på massa saker som vi kan göra i 3D miljön. Hur kommer vi att göra skott, hur tillverkar vi sådana saker i 3D? Kommer att kika på hur vi kan få in lite specialeffekter, lite Explosioner och afterburners på bilar och så vidare och så vidare. Så det där är det som utgör kursen. Jag har en liten DVD-bonus också, en jättefin bild jag hittade. DVD-bonusen i den här kursen är att jag har Utöver de här föreläsningsfilmerna så har jag gjort massvis med mindre exempel och sånt där och de mindre exemplen som då går igenom någonting lite mer specifikt. De finns då tillsammans med alla andra föreläsningsfilmer på Canvas-sidan som kommer att vara ditt hem under de här veckorna som kursen håller på. Det blir en del programmering när man håller på med spelutveckling naturligtvis. I den här kursen så är jag mycket med väl medveten om att du antagligen inte har skrivit en rad kod i hela ditt liv och jag har helt enkelt lagt nivån därefter. Du ska inte kunna någonting om programmering när du Börja den här kursen. Du ska kunna ta dig igenom kursen utan att ha några förkunskaper inom programmering. Men programmering blir det. Och anledningen till att vi programmerar i den här kursen. Om vi återvänder till det här exemplet med att dörren öppnades när jag kom nära dörren. Den här kollisionen ni vet. När spelaren kommer inom boxen för dörrens aktiveringsområde inträffar det ju en kollision mellan spelaren och dörrens aktiveringszon. Okej? Okay? För att hantera den här kollisionen som då inträffar så behöver spelaren säga till dörren att öppna sig. Det är en animation kanske som ser ut som att dörren öppnar sig. Men just den här animationen behöver vi trigga helt enkelt. Det gör vi med hjälp av programkod. Så vi kommer att skriva program. Vi kommer att använda ett programspråk som heter C-sharp för att skriva koden som utgör den här hanteraren Eh, annat exempel, låt oss säga att vi gör ett eh, spel där vi, eh, där jag till exempel ska skjuta på en motståndare. Om min kula träffar motståndaren, återigen det sker en kollision, vad vill vi då ska hända? Jo, om, om en spelares kula träffar en motståndare ska motståndarens hälsa minska med 10 exempelvis. För att ändra motståndarens hälsa för att dra ner hälsan 10 så behöver vi programkod som helt enkelt säger att hälsan är gamla hälsan minus 10 så i den här kursen kommer det att bli lite programmering men jag vet mycket väl om att hela tanken är att du inte ska ha programmerat tidigare så vi tar det helt enkelt därifrån man kan göra bra spel på många olika sätt. Man kan göra bra spel genom att exempelvis briljera inom programmering. Man kan skriva jättemycket fräcka grejer för ett spel som har med programmering att göra. Vi kan också göra jättemånga fräcka grejer som exempelvis har med 3D att göra. En del personer som läser den här kursen är fantastiskt duktiga på musik och då kan det vara ljudeffekter och bakgrundsmusik som utgör wow-momentet i spelet. Det finns många vägar fram till att göra ett bra spel helt enkelt. Kanske är det en storyline bakom spelet som är jättegenomtänkt och så vidare. Det finns många sätt att göra ett bra spel på. Att programmera är ett sätt, att göra 3D ett annat och att göra ljud och musik ett fjärde, ett femte, ett sjätte och så vidare. Det finns många olika sätt att göra bra grejer på. Så bli inte rädd över att det är programmering i den här kursen. Du kommer att klara det här galant, det är jag säker på. Jag har kört den här kursen många gånger och eh, det är alltid en klick studenter som nästan vänder på klacken när de får höra att det är programmering. Men när kursen är färdig så var det inte så farligt i alla fall. Nu har du hört det också. Okidoki! Okej, okej. Eh, modulerna som är i kursen. <kör> Allting är färdigt och fixat när kursen börjar. Jag håller på att spela in som en galning eh, när kursen inte håller på, så att säga. Så när kursen startar är min förhoppning att alla saker i kursen är färdiga. Det kommer de med största säkerhet att bli också. I den här kursen så är det du som bestämmer takten. Vi hade ju fyra stycken delar i kursen. När kursen startar får du tillträde till den första delen. Där finns det föreläsningsfilmer och det finns en inlämningsuppgift som du helt enkelt kikar igenom och filmerna ligger på en videotjänst någonstans och du kikar igenom det hela och gör uppgiften och lämnar in den. När då andra delen har öppnat så tittar du igenom de sakerna. Det finns inga tider involverade här. Du kan titta på materialet precis när du vill. Om du är i slutet på kursen så kan du titta på material som finns tidigt i kursen och så vidare också. Så du kan titta på materialet hur många gånger du vill och allting finns tillgängligt helt enkelt. Du bestämmer takten på kursen. Jag har i schemat, för vi har ett schema, där har jag lagt in inlämningstider för olika inlämningar i kursen De tiderna är ungefärliga Jag har skrivit de tiderna bara för att du ska veta ungefär om du ligger i fas med kursen Om det står till exempel en viss datum och där ska inlämningsuppgift 3 lämnas in då vet du att eh, om du lämnar in lite före det datumet så är du i bra tid och lämnar du in lite efter det datumet så ligger du lite sämre till och kanske ska raisa på lite grann för att komma i fas med kursen. Tiderna som finns i schemat är ungefärliga. Se det som en taktpinne så att du vet ungefär om du ligger i fas med kursen eller inte. Nu är det ju dock så att ni inte är helt luftlandsatta i tomma intet för den här kursen. Naturligtvis får ni tillfälle att ställa frågor och bolla och prata med mig och Leo som har kursen. Först och främst så använd diskussionsforumet. Här på Canvas sidan så finns det ett diskussionsforum. Använd det diskussionsforumet. Jag har varit lärare ett tag nu och är det en tydlig sak, tydlig sak jag kan se så är det att om en student har ett problem med någonting, någonting som är klurigt eller så. Då är det garanterat jättemånga fler som har det. Om du har ett problem med något så är det garanterat så att det är många, många fler som har precis samma problem. Man kanske bara inte har kommit fram till problemet ännu. Om du har ett problem som inte står beskrivet på forumet så är det bara du som är först med problemet, inget annat. Så först och främst, använd gärna forumet. Låt oss under kursens gång bygga upp en bank av frågor och svar som hjälper andra studenter till i den här kursen. Utöver detta så kommer vi att ses på zoom också. De tiderna är fasta, de står i schemat. På torsdag förmiddag så har vi klasshäng. Eller kurshäng rättare sagt. Vi kommer på torsdagarna att ses på zoom. Länken finns här på canvas-sidan också och du hoppar in på den länken och där kan vi helt enkelt diskutera vad som helst som rör kursen. Skulle det vara så att du har kommit fram till en punkt där du undrar ska jag göra si eller ska jag göra så? Visa vad du har gjort och så kan resten av klassen kika på det och säga ja jag tror du borde göra på det andra sättet för det tror jag blir bättre liksom. Så att ni visar upp vad ni har gjort och så kan vi därifrån diskutera saker och ting för att få en så bra slutprodukt som möjligt. Tisdagarna är eh, handledning på och eh, tanke med tisdagarna och då är det kvällstid som gäller för detta. Vi har en slott. Jag tror det är klockan åtta till nio på tisdagskvällarna som står i schemat och eh, då funkar det på det sättet att eh, om du har problem med någonting specifikt om det är någon grej som inte funkar helt enkelt då klickar du på boka på canvas-sidan, boka tid på tisdagar och så skriver du upp vad det är för någonting som du behöver ha hjälp med. Då kommer eh, vi att eh, komma dit och vi kommer att kika vad det är för någonting som behövs vi hjälp med. Vi kommer kanske till och med att ha förberett lite exempel och så vidare som kan hjälpa dig på vägen. Skulle det vara så att eh, någon har problem med eh, någonting och skriver upp sig på listan om du också känner att ja, det där skulle vara intressant att lära sig lite mer om, då kommer du också. Så om någon har skrivit att jag behöver hjälp med material till exempel, då behöver inte alla åtta skriva upp sig på <laughs> låt oss säga att åtta personer som har problem med material alla åtta behöver inte skriva upp samma problem det räcker att en skriver upp det och sen så kommer de som är intresserade av just det där och dyker upp helt enkelt på tisdagarna <laughs> så det är de två handledningstillfällena som vi har i veckan, så det är två tillfällen i veckan. På tisdagar är det mer, vad ska man säga, riktad handledning om en specifik sak och på torsdagar så är det lite mer allmänt naturligtvis. Så, eh, Klasshänget som vi eller kurshänget som vi har på torsdagarna. De kommer ju såklart att handla om kursen såklart. Så eh, det är ingenting som jag har förberett utan alla handledningar är det du som student som liksom driver. Det dina frågor som står i centrum och dina funderingar som står i centrum och det är det som vi pratar om helt enkelt. Så på det sättet funkar eh, handledningen i den här kursen. Två saker som är <laughs> bra att ha på handledningen är ett headset och en webbkamera. <laughs> eh, webbkameror funkar bäst när de är på så att man kan se personen som står och pratar. Så se gärna till att ha en webbkamera som är på under tiden du är på handledningen och ha gärna ett headset så du hör vad som sägs också annars blir det en fruktansvärt tråkig handledning. Jag lovar. Så! <laughs> I den här kursen är det fyra stycken uppgifter som ska göras. De är numrerade 1, 2, 3. Okej, första uppgiften. <laughs> första uppgiften går ut på att göra ett roll Alla de här uppgifterna ska sägas, de finns beskrivna här på canvas. Jag har dessutom gjort videosar så du kan se resultatet som tidigare studenter har gjort på de här uppgifterna så varje uppgift finns beskriven lite noggrannare i, på Canvas på sin respektive uppgiftssida och där har jag som sagt spelat in en liten video där du kan se vad tidigare studenter har gjort också. Roll-bollspelet är den första inlämningsuppgiften och rollerballspelet gör jag också så du kan se hur det ser ut helt enkelt när jag gör den. <laughs> Andra inlämningsuppgiften är en inlämningsuppgift i 3D och där kommer Leo att ta hand om den och presentera en uppgift som du gör i ett 3D-program helt enkelt. Sedan så kommer jag med inlämningsuppgift nummer två. Och den går ut på att göra en kopia av Flappy Birds spelet. Ni kommer ihåg den här, man trycker på spacebar eller någonting så åker fågeln uppåt och så släpper man spacebar och så åker den neråt. Och sen ska man ta sig igenom en bana på det där sättet. Den sista uppgiften i kursen är ett bilspel och Bilspelet går ut på det att du gör en värld och i den här världen gör du en väg och på den här vägen släpper vi ner en racerbil som ska köra och klara av banan på tid exempelvis. <hör> de tre inlämningsuppgifterna, Roller bouncing ball och car race. De tre inlämningsuppgifterna kan ge dig UG eller VG. På tredje uppgiften så är det bara U och G som man kan få. Så för att klara den här kursen så ska man ha G på alla dessa uppgifterna. Och om det är ett VG som du siktar på så är det två av tre VG som man ska ha på uppgiften bouncing ball och car race. Så har du ett g på din roll och bolluppgift, ett g på din inlämningsuppgift i 3D, så kan du få ett vg genom att göra Bounce symbol och Corrace-spelet riktigt bra. Så, två av tre blir ett vg helt enkelt. Kurslitteratur i den här kursen då. Ja, Kurslitteratur, vi har ingen specifik kurslitteratur i den här kursen som vi följer sådär slaviskt. Anledningen är många, bland annat det att alla böcker jag lyckats att hitta handlar om hur man tar fram ett specifikt spel mer. Det finns ingen sån kursbok tycker jag som funkar bra för den här kursen. Ingen kursbok som tar upp lite om allt möjligt som vi gör i den här kursen. Av den anledningen så finns det jättemycket föreläsningsfilmer jag har spelat in som ligger här på canvas och de föreläsningsvideorna det är det som utgör kursmaterialen på det stora hela. Sen finns det ju ett internet också och på internätet så finns det massvis med bra information som man kan använda sig av också. Jag har en referensbok dock i den här kursen. Det är den bästa boken jag har hittat. Eh, Game Pro Programming with Unity and C-Sharp heter den boken. Casey Hardman är det som har skrivit den och eh, den ser ut som bilden jag har här framför er. Så den boken har jag som referenslitteratur. Följer den inte slaviskt men den tar upp väldigt många bra saker i framtagande av spel i alla fall. Så vad är det för programvaror som kommer att användas i den här kursen? Till att börja med, jag är noga med att inga programvaror som används i den här kursen kostar någonting. Alla, programvar alla programvaror som vi använder är antingen gratis eller fria programvaror. Och de programvarorna som vi kör med i den här kursen är kanske först och främst Unity. För att det är ju Unity-programmet som vi har som spelmotor. Det är i Unity vi gör våra spel. Vi kommer att behöva en del grafik i kursen också. <hör> för egen del så bryr jag mig inte ett skvatt om vilket program som du använder för att göra dina pixlar. Eh, om du tycker att till exempel gimp är ett fantastiskt bra program och du använder gimp stup i kvarten. Gör dina grejer i gimp då? Om du tycker att krita är bra och du använder krita stup i kvarten. Använd krita. Har du en licens på photoshop och tycker att photoshop är bra? Kör på photoshop. Jag kommer i kursen att eh, göra små demos på saker och ting. Jag kommer att göra lite olika saker och då använder jag krita och GIMP för det är de två programmen som jag mm, ja, brukar använda, och, använda mig av också. Jag kör såklart en del Photoshop. Jag har lite exempel på hur man gör saker och ting i Photoshop, men jag är jättenoga med att det inte ska kosta någonting så GIMP och krita ger dig allting du behöver för att göra grafiksaker i den här kursen i den mån det behövs. Okidoki! Ljud. Ett spel är trist och tråkigt utan ljud, både bakgrundsmusik och ljudeffekter. Jag går inte igenom så jättemycket i kursen hur vi gör ljud. Jag kommer att göra en del olika ljud och alla ljud som jag gör gör jag i programmet Audacity. Audacity är ikonen där uppe med hörlurarna så att säga. Audacity är ett väldigt bra ljudbehandlingsprogram och det finns alternativ till Audacity också. Adobe har någonting som jag inte har testat nästan exempelvis och det är ett fantastiskt bra ljudbehandlingsverktyg och det är det som vi kommer att köra i den här kursen i den mån som vi behöver fixa till ljudeffekter. Om du är väldigt intresserad av ljud och sådär så har du kanske något annat program som du föredrar att göra ljud i och då tycker jag du kan köra på det programmet. Mig spelar det ingen roll vilket program som har gjort vågformerna. Okej, vi har kommit fram till den fjärde klumpen av programvaror som vi använder i kursen, nämligen 3D-programmet. Eh, återigen, jag bryr mig inte mycket om vilket program du har gjort dina 3D-objekt i. I kursen så använder vi framförallt Maya. Då kanske du tänker, kors alls all sin dag, det är ju tokadyrt. Nej, det är det inte. När du är student här på Högskolan så får du en studentlicens som jag tror gäller i tre år och den studentlicensen är en studentlicens på Maja Så Maja tillhandahålls gratis i och med att du läser den här kursen så Maja kostar ingenting heller. Skulle det vara så att du är mer bekväm med att använda Blender så funkar det bra att göra 3D-objekt i Blender också. Vi har till och med haft studenter på den här kursen som har använt andra 3D-program och det har funkat bra också. Så Maya är programmet som vi framförallt rekommenderar. Maya är industristandard för att göra 3D-objekt med och Maya är dessutom ett väldigt bra program att göra 3D i. Man skulle nästan kunna tro att det är det som man har Maja till. Och Det är det vi har i den här kursen också, så Maja eller alternativt Blender är det som vi kommer att använda oss av vad det gäller 3D programvara i kursen. Så. Vi har nämnt lite grann om kurshäng, att det är det som sker på tisdagskvällarna och på torsdagarna. Eh, på kursängarna, webbkamera på och ett headset. Mycket bra grejer att ha med sig. Sen tänkte jag nämna lite grann om Unity och versioner. Eh, en del som har använt exempelvis Maya tidigare vet att eh, om man har gjort någonting i en viss specifik maya version och uppdaterar maya versionen bara till lite lite grann högre då funkar ingenting. Så är inte Unity. Unity är ett program som kommer med uppdateringar jätteofta. Du kan installera dessa uppdateringar. Jag skulle till och med vilja säga att du bör installera dessa uppdateringarna när de kommer. De innehåller för det absolut mesta förbättringar av olika slag. Mellan Unity-versionerna så är det inte så att layout eller gränssnitt ändras. Det är ovanligt att saker och ting ändras i Unity. Det är mycket ovanligt. Det som uppdateringarna brukar involvera är att det tillkommer någon ny funktionalitet för att göra någonting eller prestanda förbättringar på saker och ting så när det kommer nya versioner av Unity installera den nya versionen det är starkt rekommenderat du kan göra ett projekt i en gammal version av Unity låt oss säga att du gjorde någonting i en Unity version och det projektet är fem år gammalt och så installerar du den nyaste versionen av Unity nu. Det kommer att funka strålande och öppna den också. <faktum>, Faktum är att om du gör ett projekt i en ny version av Unity och har en gammal installation så funkar det för det mesta också att öppna och köra ditt eh, projekt vidare såvida du inte har gjort någonting väldigt nytt i ditt projekt naturligtvis då finns det ju inte stöd för det men i alla fall på det stora hela när det kommer nya Unity versioner öppna gärna dem och installera. Det finns några olika branches så att säga av Unity Editon. Det finns stabila versioner. Det finns versioner med long term support. Det finns alfa releases och beta releases. Beta releaser är de som kommer att komma nästa år och alfa-releaser är de som kommer att komma näst, nästa år. I dagsläget heter den aktuella versionen 2021 någonting, trots att det snart är 2023. Så, men det gäller bara i dagsläget. Du behöver absolut inte installera exakt den versionen som jag har. Installera helt enkelt den senaste versionen av Unity. Det kommer att fungera alldeles, alldeles strålande. Så. Lite om Unity versioner var det där. Jag tänkte nämna bara lite grann om de spel ni kommer att tillverka också. Nästan alla spel som ni tillverkar kommer att ha lite olika variabler som man kan tweaka lite grann på. Hela spelupplevelsen som man ger användaren beror i väldigt hög utsträckning på hur man har tweakat de här variablerna. Om du till exempel har en, en automatvapen hastigheten som du kan skjuta iväg skott med kan göra att spelet blir ett jättebra spel eller ett ganska dåligt spel. Hur högt upp man hoppar med en gubbe kan göra precis samma skillnad. Vi får hela tiden tänka på vad är målgruppen för vårat spel? Vad är det vi vill uppnå? För vem gör vi spelet? Och det ger dig svaret på alla frågorna. Om du exempelvis gör ett bilspel. Hur snabbt ska bilen gå? Vad är maxhastigheten som din bil ska komma upp i? Ja, då får du tänka vilken målgrupp gör du spelet för? Om du gör ett spel för femåringar, då kanske vi ska hålla hastigheten lite lägre. Om du gör ett spel för 23-åringar, så kanske du kan dra upp hastigheten och smalna av vägen lite grann. Tänk hela tiden på målgruppen och det är målgruppen som vet vad spelets variabler ska vara. De flesta spel funkar på det sättet att du kan skapa variabler och med reglage dra helt enkelt hur mycket kraft ska man ge till en spelare som ska göra dittan och dattan. Hur mycket hälsa ska en kanon ha som skjuter skott exempelvis. Alla de här variablerna tillsammans är det som utgör i stor grad om ett spel är bra eller dåligt. Du kan testa dina spel om de är bra eller dåliga, inte på dig själv men på någon annan. Så när du lämnar in dina uppgifter, be någon annan spela spelet och säga vad den personen tycker och tänker om då den personen säger att eh, ja, jag sköt med en slangbella och eh, stridsvagnen bara exploderade. Det var inte riktigt bra. Då kanske vi ska dra ner kraften på slangbällan eller kanske ge personer som spelar ett kraftigare vapen exempelvis att tweaka på de här variablerna och att låta andra personer testa spelarna. Det är en bra grej för att komma fram till ett bra spel. Sådär, nu har jag pratat jättemycket om kursen spelutveckling i 3D. Jag och Leo hoppas i alla fall att ni får en jättebra tid på den här kursen. Vi kommer att vara med er och hjälpa till så mycket vi kan för att ni ska få en så bra tid på kursen som möjligt. Jag heter Christian och lycka till med kursen när den väl sätter igång så ses vi på tisdagar och torsdagar är på svejs.